The abstract reasoning um, may be a bit surprising at the very beginning. What is it about? It consists in a series of diagrams, five diagrams in the case of the EPSO competition, and you will be uh, requested to find what will be the sixth diagram. So the and it will be in every diagram you will be presented with shapes or uh, but no symbols shapes or signs and you will have to observe and to understand what is the logic how you can switch from one diagram to another which is the specific rule which is applied and this is how applying this rule you will be able to imagine and to predict uh, what how the 6th uh, diagram will look like this requires a little bit of a different training because you have no reference, let's say, no words, no number, nothing you can really hold to. Uh, when working on the abstract reasoning, when training for the abstract reasoning, you can ask yourself what is repeated here, what's happening. Observe, uh, try to understand the rule, and then you'll be able to predict the uh, last diagram. I delprovet Abstrakt tänkande handlar det om att se ett mönster i en serie om fem diagram. Varje diagram innehåller ett antal figurer och du ska med hjälp av de olika figurernas förhållande till varandra förutse hur de kommer att vara positionerade i det efterföljande sjätte diagrammet. För att lösa uppgiften behöver du gå metodiskt tillväga och identifiera de regler som gäller för den aktuella serien. Börja med att identifiera antalet figurer. Är det exempelvis tre figurer i varje diagram så är det också tre i lösningen. Notera vilken form de olika figurerna har, cirklar, pilar, fyrkanter, trianglar etc. Försök hitta rörelsen för varje figur i diagramserien. Rör den sig sidledes, uppåt, nedåt eller diagonalt? Eller roterar den med sols eller motsols? Var uppmärksam på färgerna. En figur kan växla färg mellan svart och vit. Tänk också på att en svart figur kan dölja en vit om de hamnar på varandra i en rörelse. Rörelseföljden behöver inte heller vara linjär. Det kan vara så att diagram 1 är länkat till diagram 3, diagram 2 till diagram 4, eller att rörelsen är uppdelad i sekvenser där diagram 1, 2 och 3 är i en sekvens och 4, 5, 6 i en annan. För att förtydliga tittar vi på ett par exempel. I den här serien har vi bara en figur, en svart cirkel. Om vi tittar på hur cirkeln rör sig så tycks det vara stegvis i omväxlande motsols och medsolsriktning. Förutom denna rotation går det att identifiera ytterligare en regel för cirkelns rörelse. Varje gång den byter riktning Öka den längden på rotationen med ett steg. Ett steg mot sols, två steg med sols. tre steg mot sols, fyra steg med sols. Med stöd av dessa regler kan vi anta följande om det sjätte diagrammet. Den svarta cirkeln kommer röra sig mot sols och den kommer att göra det med fem steg. Rätt svar är alltså alternativ B. Vi tar ett lite mer komplicerat exempel. I den här serien identifierar vi fyra olika figurer, två svarta punkter och två pilar. Punkterna rör sig uppåt respektive neråt i varsitt fast rutmönster. Pilarna rör sig inte, men växlar färg mellan svart och vitt. Följande regel kan tydas. Om den vänstra pilen är svart, så rör sig den vänstra punkten ett steg i pilens riktning i efterföljande diagram. Samma förhållande gäller för den högra pilen och den högra punkten. Med hjälp av denna regel kan vi dra följande slutsats om det sjätte diagrammet. Den vänstra punkten bör ha förflyttat sig ett steg i den riktning som den vänstra pilen har i diagram 5. Det finns bara ett svarsalternativ som passar in på det. Rätt svar är alltså alternativ B. Kom ihåg att ju mer du tränar desto snabbare kan du identifiera och tolka de olika reglerna och därmed snabbare lösa problemet. Även i det här testet är det inte komplexiteten i uppgifterna som är den största utmaningen. Det är tidspressen.